Hallå och välkomna ska ni vara tillbaka till mina videos. Eller, ni har ju sett mina vloggar har gjort en tid. Typ en månad tror inte jag faktiskt har spelat in Let's Plays. Kommer inte ihåg riktigt. För jag spelade in ju 6 avsnitt med Små Galaxy, men jag kommer inte ihåg riktigt när det var. Kan ha varit efter, men ja, whatever. Jag har inte spelat in på ett bra tag i alla fall. Och det jag är jag säger väl tillfälligt i alla fall tillbaka med Let's Plays, men grejen är att vi kan börja spela lite grann. Jag kommer att spela New Super Mario Bros. U kommer jag göra, första spelet till Wii U jag köpte faktiskt när jag köpte konsolen när den kom på launch. Vi kan ta 3D-filen kan vi göra. Vi ska köra själva ju, men ja. Jag kör ändå med en vanlig Wiimote. Story mode, ja, precis. Det är lite ändringar skulle man kunna säga faktiskt på min kanal. Ni har kanske märkt att jag har varit mycket så här fram och tillbaka med Let's Plays. Vill jag hålla på med Let's Plays? Vill jag inte hålla på med Let's Plays? Och jag tror att från och med för några veckor sedan bara, kanske 2 veckor sedan, så tog jag det beslutet att, jag vet inte om jag ska säga att jag slutade att kalla mig själv för Let's Player faktiskt. I alla fall så kan jag ju säga det nu i alla fall, att jag vet inte riktigt om jag kan generellt säga att jag är en Let's Player. Alltså, ja visst, jag har en YouTube-kanal där jag gör Let's Plays. Men jag gör ju väldigt mycket annat också. Jag gör ju vloggar och jag gör annat också på min kanal. Det är därför jag säger att jag vet inte riktigt om jag är en renodlad Let's Player eller om jag vill bli det. Utan just nu det viktigaste för mig är att ha så roligt som möjligt egentligen på YouTube. Och det är väl där egentligen jag tappade glädjen för hela med YouTube. För att jag kände mig att okej, jag har fått stämpeln på mig att jag är en Let's Player. Let's Plays är det enda jag ska hålla på med egentligen. Jag borde inte ge mig på någonting annat. Men det var typ för 2 veckor sedan någonting så insåg jag att det är ju jag som bestämmer det själv. Jag kan ju bestämma vad jag vill göra. Och då gjorde jag videon, eller den här tankar och funderingar där jag pratade om min arbetslöshet och sådana saker. Och så insåg jag att ja, men det här konceptet funkar ju faktiskt, att liksom bara göra det jag känner för att göra för stunden helt enkelt. Och det är liksom på den vägen som jag faktiskt kom att köra på också. Oavsett jag vill inte säga så egentligen, oavsett vad ni vill eller tycker eller så, men det är det för mig det handlar om egentligen med YouTube, att göra det man känner för egentligen. Så att från och med nu kan jag väl säga att jag vet inte riktigt om jag kommer kunna klassa mig själv som Let's Player, som alltså en kanal som bara är Let's Players, utan en snubbe som har en YouTube-kanal där han gör lite allt möjligt egentligen. Och jag blev sugen på att spela in Let's Plays, och det gjorde jag nu, och ja, det är en av grejerna som jag vill göra på min kanal. Men man vet aldrig från stund till stund, om ni förstår vad jag menar med att jag kanske liksom är sugen på Let's Plays nu. Om ett tag så kanske jag inte är sugen på det, och det är liksom inte hela världen då. Och då kanske jag gör någonting annat istället. Det kanske kommer i perioder liksom så här, men då kanske jag gör någonting annat och det kanske blir kul ändå. För att jag tänker att så länge jag har kul så kanske det blir ändå kul att kolla på oavsett, men jag kan göra fel. Sen en annan sak. Jag tror jag vill ha den här förresten. En annan sak är att
ni kanske tänker att okej, men du sa ju förut egentligen att du kanske ville hålla dig till ett spel i taget och liksom göra färdigt det och sen så köra det. Och ja, på ett sätt så borde det väl varit då Super Mario Galaxy. Wow, den vibrerar inte lite. Säg inte att det kommer att låta jättehögt i video någonting. Ja precis, det borde ju egentligen varit Super Mario Galaxy då ju. Det är också en grej som kommer att ändras faktiskt. Jag har pratat om det väl ett tag. Att även där egentligen så handlar det om att göra det jag vill göra för stunden. Super Mario Galaxy är ett jättebra spel, är det. Det är bara det att det blev inte uttjatat, men det var nog en liten del av det som tog väl död på mitt intresse för tillfället med Let's Plays. Att jag kände att ja, men jag vill spela in andra spel, men Super Mario Galaxy är det spel jag Let's Playar just nu. Så därför måste jag spela in Super Mario Galaxy oavsett om jag är sugen eller inte. Och det är som sagt ändring på det nu. Nu kör jag de spel som jag är sugen på att spela. Som sagt, Super Mario Galaxy, det behöver ju inte betyda att Super Mario Galaxy aldrig kommer att få köra vidare. Eller vad heter det? Att jag kommer göra färdigt Super Mario Galaxy. Det betyder inte att jag kommer göra det. Utan skulle jag bli sugen på Super Mario Galaxy så kommer jag fortsätta som vanligt. Nu har jag ju 6 stycken avsnitt inspelade. Och de kommer att komma upp, kommer de göra. Men som sagt, jag vet inte när jag kommer att fortsätta spela in. Antagligen liksom när jag väl blir sugen. Men typ nu den senaste tiden har jag väl varit mest sugen på att spela in New Super Mario Bros. U eller Donkey Kong Country Returns faktiskt. Så det är lite så jag tar det helt enkelt. Jag tar det lite som det kommer. Jag behöver att jag inte liksom ska stressa upp mig hela tiden med att men jag måste vara duktig på ett spel liksom för att kunna. Vissa spel kommer jag nog ändå vilja i så fall. Skulle jag liksom tänka att det här skulle vara kul att typ let's playa någonting. Då kanske jag skulle liksom, ja, kanske träna. Det beror lite på liksom vad det är för typ av spel. Skulle det vara ett Zelda-spel så skulle det väl vara så. Men det var ju kul att jag tog den direkt. Ja. Jag kör helt enkelt det på kanalen som jag vill köra liksom för stunden. Blir det en halv let's play av Donkey Kong Country 3, ja, då blir det helt enkelt. Jag förstår att det kanske inte låter jättekul, men ja, för att jag ska liksom tycka fortfarande det är kul så tror jag att det är väldigt viktigt att det blir så, tyvärr. Sen självklart så får ni liksom ni får tycka vad ni vill om mig liksom, att ni, om ni tycker att ja, men var oseriöst av honom egentligen att börja göra så här nu liksom, att köra liksom halvdant, men det finns många andra let's players som är mer professionella än mig, det håller jag absolut med om. Colorado Hugge kör ett och samma spel, kör han, och det är kul för honom om man säger så. Tycker han att det är kul så tycker jag att det, ja, cred till honom helt enkelt. Nu kör ju han väldigt många spel som vad ska man säga, jag ska inte säga att han är ny på YouTube eller något sånt där, det är han ju definitivt inte, men han har ju väldigt många spel som jag tror han fortfarande vill spela, som han faktiskt spelar på sin kanal. Vad är det han gör nu för tiden? Ja, han blev färdig med sin Mario Party-serie var det, va? Vet inte riktigt exakt vad han gör efter det sen, men ja. Nej, så att han har ju fortfarande väldigt många spel som jag tror att han vill spela och så. Jag har väl liksom kommit till den punkten att jag har spelat typ de flesta sådana spel, så att det är inte lika lätt för mig kanske. Sen självklart så finns det ju många spel som jag tycker om och så, men ja, kanske inte har samma glädje som jag när jag spelar typ Link to the Past eller någon.
någonting i den stilen. Sen finns det ju de spelen som jag gillade att spela, men frågasätter om det verkligen är kul att göra på en Let's Play. Jag tyckte att Breath of the Wild var ett kul spel. Men jag tror inte riktigt det är ett spel som passar på Let's Play, tyvärr. Därför att det är ett sånt... Alltså själva main storyn av det spelet är ju typ... not now. Det kan vara offensive stuff. Nej, jag vet inte. Save, okej. Okay. Ska se hur långt har vi... Ja, just det, timer. Jag har en timer igång så att jag håller koll på. Nej, men jag tycker att Breath of the Wild är ett bra spel, men kanske storymässigt så här liksom, som driver dig vidare i storyn, är liksom väldigt liten del av spelet skulle jag säga. Stor del är mycket, du får springa runt i den här världen och göra shrines och sånt där. Det är liksom, ja, spoilers egentligen, men det är bara 4 tempel i det där spelet. Och anledningen till varför det tar så pass lång tid att spela igenom det spelet är just för att det är mycket att du får gå och att du behöver kanske liksom gå igenom shrines för att fixa med hjärtan och sådana saker. Vi kan gå ner. Så därför tycker jag väl att Breath of the Wild är ett av de få Zelda-spel skulle jag nog säga som faktiskt... för mig inte funkar så bra på Let's Play. Då liksom så här. Ska man få det till att funka så typ ska man vara... Alltså Game Grumps kollade ju jag på då när de körde sin serie på Breath of the Wild. Och det tyckte jag var bra. Det funkade ganska bra och så. Det var kul att kolla på. Men som jag sagt innan. Det var 2 andra som gjorde... serie samtidigt på Breath of the Wild. Det var Mustache Tick, en svensk Let's Play-kanal, och Nintendo Caprisan var också, kom lite senare sen. Typiskt. Rip Yoshi. Och det blev liksom på något sätt lite för mycket, men av det jag såg egentligen så var det lite så här att både Mustache Tick och NCS, jag vet inte, det var liksom bara inte min grej riktigt. Game Grumps är det är taskigt att säga roligare än de två, men på ett sätt så blev det väl lite det, och det är lite mer intressantare att lyssna på när det är 2 stycken som pratar samtidigt, tycker jag. Det kompenserar väl kanske för... Jag ska inte säga att det är tråkig gameplay i Breath of the Wild, men det kanske inte är så kul att kolla på. Jag kan ta detta hållet, kan vi göra. Så är det. Men det är fortfarande ett jättebra spel, verkligen. Jag skulle nog säga, som jag tror att jag har sagt innan, att jag skulle aldrig vilja liksom sätta det här spelet i samma... i liksom samma kategori med typ A Link to the Past, för att det är spel som jag älskar liksom så här att ta fram lite då och då och ta mig igenom på kanske 3-4 timmar liksom. Det är så skönt. Jag speedrunnar inte spelet, jag är inte beror ju på hur man ser på det där också egentligen. Det är klart att speedruns och sånt där liksom, de kör ju kanske glitchar och sådana saker, det gör ju inte jag, men det blir väl liksom att du spelar ju aldrig ett spel lika långsamt som du gjorde första gången liksom. Det blir liksom att man vet var alla templerna ligger och allt sånt där. Så att det blir ju inte att man liksom aktivt tänker att ja, men nu vill jag inte speedrunna, utan det blir ju som att du vet var alla templerna ligger. Ja, men det är som detta spelet liksom, jag springer här bara rakt igenom utan att tänka egentligen. Och visst, det kanske är mer mitt sätt att spela sådana här plattformsspel egentligen. Att jag alltid liksom bara kutar igenom allting och inte tänker så mycket på det. Men det blir väl så. Zelda-spel tar jag väl kanske lite mer lugnare så. Förutom om det blir typ Ocarina of Time och sådär. Då
blir det att man spelar liksom för att man är van vid att spela spelet. Men i alla fall så Breath of the Wild var mer att det var en så pass häftig upplevelse var det, så att den upplevelsen jag hade med Breath of the Wild skulle jag säga, men hallå, jag missar ju typ varenda en. Nej, så fick jag bara massa Bowser-märken. Jag skulle väl säga att inte ett enda fick jag. Breath of the Wild, själva upplevelsen som jag hade, liksom den här känslan att det är jag som är Link, typ. Det låter jättefånigt kanske när man säger det, men det var liksom den känslan man fick när man spelade Breath of the Wild, och jag vet inte riktigt om man har fått den känslan riktigt på samma sätt i några andra Zelda-spel. Nu var ju egentligen Breath of the Wild byggt på ett annat sätt än vad de andra Zelda-spelen är. Men själva upplevelsen skulle jag nog säga är topp 5 bland Zelda-spelen. Men som spel egentligen, att så här spela om, skulle jag nog inte sätta det liksom på topp 5 direkt. För att jag kan inte riktigt se mig själv spela om det här spelet någon gång snart, utan liksom jag skulle nog kunna tänka mig att det kan ta typ 5-10 år innan jag rör Breath of the Wild igen. Om inte jag då skaffar självklart DLC senare. Men att spela om spelet igen, det skulle jag nog inte göra liksom förrän om kanske 5-10 år eller någonting. Utan då hellre liksom stannar jag kvar vid liksom Ocarina of Time, A Link to the Past, Zelda 2. Jag menar, sen det här med att spela om spel har jag väl varit dålig på överhuvudtaget, ska jag väl vara ärlig och säga. Jag menar, när var det? Var det 2013 eller 2014 som A Link Between Worlds kom ut? Och jag menar, det är ändå ett tag sedan, och det spelet ligger ju, för mig i alla fall, på tredje plats på min Zelda-lista. Och det har inte jag spelat om egentligen. Jag har startat filer jag gjort, men jag har aldrig spelat färdigt det igen. Och det är ju väldigt synd, för A Link Between Worlds är definitivt spelat, eller ett spel som jag skulle kunna tänka mig att spela på min kanal, om det hade gått att göra liksom utan att hålla på och skicka iväg 3DS och modda och för capture och sånt där. Det smidigaste hade ju... just det, måste kasta den då. Okej. Det smidigaste hade ju varit om Citra-emulatorn, eller 3DS-emulatorn då, som heter Citra, att den skulle bli liksom väl gjord någon gång snart, så att jag kan köra vissa 3DS-spel på emulator. På det spelet. För jag skulle nog... för jag satt och tänkte på det innan att... Jag satt och tänkte på det att... Hallå. Tänk på New Super Mario Bros-serien egentligen. Jag har kört det spelet, jag har kört Wii-spelet. Och nu kör jag Wii U-spelet. Det enda som saknas nu är New Super Mario Bros 2 till 3DS. Så det är ett spel som jag skulle spela, även om det spelet är väldigt enkelt, men det är fortfarande ett väldigt bra spel. För jag gillar New Super Mario Bros-spelen väldigt mycket. Jag hoppas att de kommer göra ett nytt New Super Mario Bros till Switch. Super Mario 3D Land är också ett spel som jag skulle definitivt vilja spela på kanalen. Och som jag sa innan, A Link Between Worlds. Det är svårt där liksom att inte kunna göra det på sin kanal utan att hålla på med 3DS Capture. Där kommer ju egentligen emulatorer in, och det är väldigt bra att det finns. Men jag tror faktiskt att vi ska avsluta första avsnittet här. Vi hann med hela första världen egentligen. Så jag tackar för mig faktiskt. Och så kör vi vidare på Layer Cake Desert. Ni får ha det jättebra. Vi hörs nästa gång. Hej då.